välkomna till premiären av Martinas djupdykningsfika. Jag är ambassadör för Hjärnkollen Skåne och i denna podd kommer jag tillsammans med mina gäster göra djupdykning ner i olika ämnen kring psykisk hälsa och ohälsa. Den 28 maj är det stressfria dagen och då tyckte jag det passar bra att göra det en djupdykning i ämnet stress. Detta gör jag tillsammans med Malin Lagström på Vardagsbalans. Välkommen Malin. Tack så mycket. Kan du inte berätta lite mer om dig själv? Ja, som sagt, Malin Lagström heter jag. Jag jobbar till vardags som arbetsterapeut på mitt eget företag som heter Vardagsbalans. Förutom arbetsterapeut så är jag också yogalärare och mindfulnessinstruktör. Så det är det jag gör till vardags. Och det här med psykisk hälsa och psykisk ohälsa är något jag jobbar med varje dag i mitt jobb. Men jag har också egen erfarenhet av min egna psykiska ohälsa som har på grund av stress. Och i min familj så lever jag med två personer med ADHD. Så att psykisk hälsa och ohälsa finns runt om mig hela tiden. Mm. Det gör det runt mig också. Jag har också två stycken med ADHD och autism. Ah. Två barn. Och jag har utmattningssyndrom själv. Ja. Ah. Så, ja. Och jag tänker att det är nog så det ser ut för många av oss idag. Ja, precis. Men stress är ju, det är ju egentligen något naturligt och en skyddande faktor för människan. Mm. Men när blir det skadligt för oss? Alltså jag tänker att, som du säger, stress finns runt om oss och vi behöver det för överlevnad i vissa tillfällen. Men det är när bristen på återhämtning blir för stor, det är då stressen blir skadlig för oss. Så vi behöver återhämta oss. Och det har vi inte riktigt tillåtit oss själva idag i samhället att återhämta oss. Mm. Tror du, eller vet inte om du har liksom, upplever du att det har blivit mer med stress, att vi inte får den här återhämtningen nu jämfört med för kanske 20 år sedan? Ja, alltså min personliga åsikt är att ja, det tror jag att det är så. Det är ett tempo hela tiden och krav på oss som förväntas att vi ska finnas tillgängliga 24/7. Ja, precis. Det tänker jag också, att man ska vara uppkopplad och närvarande. Och mm. Man ska ser jag på mina barn, det är liksom, de får ju nästan panik när jag liksom säger att nu är det dags att lägga bort telefonerna. Ja, precis. Det kan man typ nästan aldrig göra. Nej, men det går, för tänk om man missar någonting. Ja, och när ska då gärna få återhämtning? Precis. Ja. Om man har en känslighet för stress, vad kan man göra för att förebygga, för att undvika eller minimera stressen? Mm. Alltså jag tänker ju att balans i vårt liv är A och O. Balans mellan aktivitet och vila. Balans mellan arbete och fritid. Att hela tiden jobba med balans. För vi kommer att möta stress i livet. Det gör vi alla, livet pågår ju för oss alla hela tiden. Och det är saker som vi inte kan, vad ska jag säga, skydda oss från helt och hållet. Och för olika personer är det olika saker. För vissa personer att man har för mycket aktiviteter. Och där behöver vi hitta mer vila. Och för vissa personer så finns det inga aktiviteter. Det är en tom kalender. Jag har kanske inte vänner eller familj runt om mig. Jag har inte ett jobb att gå till. Då behöver jag hitta balans åt andra hållet. Så att jag tror att vi behöver hitta balans oavsett åt vilket håll det är. Och det är högst individuellt hur vi hittar den där balansen. Och sen tror jag personligen att hitta ritualer, vanor som vi kanske gör varje dag stärker oss. Det tror jag också. Jag märker det att när jag har fasta vanor och jag håller mig till mina rutiner så fungerar jag mycket bättre. Och då kan jag hantera stressen utifrån på ett bättre sätt. Ja, för då har vi de här fasta punkterna.
Och som arbetsterapeut så vurmar jag för scheman och kalendrar. Och det kan låta jättetråkigt och jättetrist och fyrkantigt. Men då har jag mina fasta punkter som jag faktiskt gör och kommer tillbaka till. Och i dem kan jag få vila också. För det här är något som det ska göras och jag får det gjort. Och då får jag över tid i min kalender till sånt som faktiskt jag vill göra också. Ja, det tror jag också är jätteviktigt. Men vad tror du? Kan man lära sig att bli stresstålig eller hantera stress bättre? Mm. Ja, jag tror faktiskt det. När jag var mitt i min egen psykisk ohälsa, jag hade väldigt mycket ångest. Jag hade panikångest, paniksyndrom, tog mig inte utanför dörren. Och då tror man ju att det finns ju ingen väg ut. Det är liksom det är så här, nu kommer jag få leva så här resten av mitt liv. Ja. Men det går. Det går att ändra. Jag lever idag, jag driver mitt eget företag, jag har barn, jag har 300, 2 katter och jag mår bra. Men det måste vara i små, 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 små steg. Jag tror att det är där vi har det. Vi lägger så stora krav på oss själva. Har vi plötsligt en dag när vi mår lite bättre? Och då vill vi ju göra allt. Vi ska plantera om pelargonerna, vi ska handla, vi ska göra ett storkok. Ja, vad händer då? Jo, då ligger vi där. 2-3 dagar och flämtar efter luft. Jag har gjort det många gånger själv. Ja, jag också. Det lät precis som du beskrev mig. Alltså det är så. När dagarna kommer som är bra så vill man ju bara liksom. Då ska man ju göra 1000 saker. Man känner inte att man blir trött då. Och sen så liksom kommer det efter. Ja, och då kommer det som en liksom gummiklubba i huvudet. Bara, jaha. Och så var jag där igen. Så tänker jag igen. Jag kommer aldrig bli frisk. Det kommer aldrig bli bra igen. Men jag tror ju också på det här att vi måste också lära känna de här signalerna, precis det vi är inne på, att kroppen skickar ju faktiskt signaler, men vi är ju experter på att inte lyssna på de där signalerna. Spända axlar, huvudvärk, ont i magen, oregelbundna toavanor. Alltså det är så mycket som vår kropp signalerar och vi har lärt oss att trycka ner, trycka ner, trycka ner. För vi ska ju överleva, vi ska ju framåt. Men börjar vi lära oss de här signalerna och faktiskt dra i handbromsen i tid, så kan vi bygga upp det här. Mm. Så, alltså mycket handlar ju om att lyssna på sin kropp. Ja. Och det är därför jag har använt yogan. För min del var yoga och mindfulness vägen tillbaka. Att faktiskt börja lyssna. Lyssna på kroppens egna signaler. Då måste jag fråga. Började du med yoga och mindfulness själv? Eller du gick till grupp? Eller? Mm. Jag gick till en grupp, jag hade en fantastisk möjlighet när jag kom till en psykolog på vårdcentralen när jag var sjuk. Så sa hon faktiskt till mig, ja, så här är det, du ska börja medicinsk yoga och så ska du gå min mindfulnessgrupp. Jaha, sa jag. Och när man mår så där, hon hade ju kunnat säga, hoppa ut genom fönstret med huvudet före, jag hade gjort det. Ja, precis. Det finns liksom, ja, vad ska jag göra? Jag gör vad som helst. Och då gjorde jag det. Jag var livrädd, jag var fruktansvärt livrädd att sätta mig på yogamattan. För då måste jag ju känna. Och jag hade ju jobbat i, ja, vad var jag, 35 år med att inte känna. Och så skulle jag börja känna efter. Så att jag började faktiskt där. Och med hjälp via liksom de ledarna så vågade jag börja. Och sen när jag såg att det hjälpte så har jag liksom fortsatt. Och nu är yogan en sån daglig ritual som jag vill och måste göra. Gör du då? Kan du då göra det själv eller du går fortfarande iväg till grupp? Nej, jag gör det själv. Jag har min morgon. För på morgonen när det är lugnt i huset, då får jag min tid för mig själv. Och sen är jag ju yogalärare själv nu, så att nu har jag mina egna grupper på kvällarna. Ja. Vad härligt det låter. Ja, för mig är det är en livlina. Mm, det kan jag tänka mig. Mm. Har du något tips för vad man kan göra för att inte bli överväldigad av stress i situationen precis här och nu? Mm. Och jag tänker också mycket sånt är ju det individuellt. Men jag tänker att många av oss har en känslighet. När vi har en känslighet för stress så kanske vi också har känslighet för intryck överhuvudtaget. Att vi är högkänsliga av någon på något sätt. Vi tar in alla intryck utan filter. Så att jag tänker att för att
För att skydda sig själv lite, att faktiskt tänka, vad kan jag minimera intrycken? Kan jag ha hörselskydd eller hörlurar med musik? Kan jag ha en keps? Kan jag ha solglasögon för att minska intrycken? Så att, vet jag att jag ska iväg, liksom åka buss, och buss för mig är, det innebär stress. Ja, men hur kan jag skydda mig inför det? Jo, jag kan försöka skärma av så gott det går. Och så sen tänker jag på det här att just när jag är i situationen, det händer något. För mig är andningen allt. När jag känner att stressen kommer, axlarna börjar krypa uppåt och jag, liksom, det börjar picka i hjärtat. Tar jag 3 långa djupa andetag då, då kan jag få ner de här stressorerna som sätter igång. Och faktiskt ta ett steg tillbaka och titta, men vad är det som stressar mig nu? Ah, det står en person framför mig som faktiskt inte är trevlig. Okej, vad kan jag göra? Kan jag backa? Kan jag gå ifrån den här situationen? Ja, jag kanske kan göra det, kanske är lika bra, för jag kommer inte komma någonstans här. Eller kan jag ta mig härifrån, eller kan jag faktiskt försöka bara känna, okej, det är faktiskt, jag kommer inte att dö av det här just nu. Och försöka ta det liksom sekund för sekund. Ja, det just det här med andningen, det är något som jag också använder mig jättemycket av. Mm. Att liksom, så fort jag känner stressad eller ja, ångest eller så brukar jag försöka att andas. Ja. Och det jag tänker där, det är ju det att vi måste öva när vi mår bra. Ja, precis. För står jag där och känner att nu kommer det att dra iväg, jag är på väg att få en panikattack, liksom, det låser sig, då är det ju jättesvårt. Men har jag övat innan, i lugn och ro hemma, och faktiskt hitta de här lugna andetagen, då kan jag ju plocka fram dem när jag som mest behöver. Och det funkar. Jag introducerade yoga på neuropsykiatriska mottagningen i Uppsala där jag jobbade många år. Okay. Och då hade jag just yoga för personer med ADHD. Och många som kom dit sa att det finns inte en chans att jag kommer att vara stilla. Det går inte. Men det gjorde faktiskt det. Och då var liksom, det är ju andningen som är det centrala. Vi börjar med. Mm. Och bara försöka hitta de där andetagen. Och det hjälper. Helt fantastiskt. Så gör det ju det. Och det kan jag tänka mig att du ser jättemycket exempel på ditt jobb. Ja. Ja. Och jag använder ju det även om jag har föreläsningar eller vad jag gör. Att börja med att samla gruppen med att andas. Du får en helt annan grupp framför dig. Ja, precis. Det kan jag tänka mig. Ja, så att det tror jag på, verkligen. Ja. Några specifika hjälpmedel för att hantera stress? Alltså jag kommer ju återigen in på det här med kalender, schema. Mm. Att faktiskt ha struktur, ha rutiner. Och det vet vi, det har vi också sett i forskning faktiskt, att det hjälper. Att har vi kontroll på vår dag, så minskar vi stressen. Och minskar vi stressen mår vi bättre. Så att det är liksom den tråkiga första delen jag skulle säga. Använd kalender och schema. Och har man svårt med det, ta hjälp av att komma igång med det. Det finns arbetsterapeuter. Om du inte har psykiatrin som liksom din vårdkontakt, så finns det även på vårdcentralerna. Och faktiskt försöka ta hjälp och titta på det här. För att hitta vad ska det finnas i ditt schema? Hur ska det se ut? Ja, precis. Jag tänker att be om hjälp är ju väldigt bra. Men att också det här med att hjälpmedel. Jag tänker att mindfulness är ett hjälpmedel. Jag kanske har en app som jag kan plugga in i öronen och faktiskt ta. Om jag har lunchrast, att jag tar 10 minuter och stänger av. Använd larm. Sätt larm för att komma ihåg att ta de här mikropauserna under dagen. Oavsett om du går hemma eller om du är på ett jobb. Det finns något som heter Pomodoro-metoden, för mig är Pomodoro. Där du jobbar 25 minuter och så tar du en paus på några minuter. Jobbar 25 minuter, tar paus. Och när det har gått 3-4 Pomodoro-omgångar, då ska du ta en längre paus. Kanske en halvtimme. Okej. Okay. Jag tror det är Pomodoro-metoden. Det kommer från Italien. Han är en man som hade en sån här timer som han vred som såg ut som en tomat. Jag tror det kom där. Okej, ja. Ja, och det är en klocka har vi ju alla antingen i mobilen eller hemma. Ja, precis. Kom. Nu har jag en olycklig hund här. Ja.
kom här, Nisse. Åh, vad söt. Ja, han håller på att bli terapihund, så han är faktiskt med och jobbar med mig med psykisk ohälsa. Aha, åh vad spännande. Hur gammal är han? Han är 2. Han är 2. Snart. Riktig slingel. Ja. Och, när började du utbilda honom? Han var 1. Så vi gör utbildningen ganska långsamt. Men han ska nog vara klar i höst någon gång. Ska vi vara klara. Okej. Okay. Och är det då tanken att han ska jobba inriktning på neuropsykiatri eller? Ja, mycket psykiatri. Sen är jag på ett HVB hem en gång i veckan också. Så där är han. Där jobbar vi väldigt mycket med personer med ångest, PTSD, sådana saker. Funkar väldigt bra. Det kan jag tänka mig. Oh. Alltså jag ser ju det på mina tjejer med NPF. Oh. Alltså det här med djur är helt fantastiskt. Ah, ja. Vilka liksom, det kan verkligen... Ja, och sånt som vi människor aldrig kan komma åt och liksom göra på samma sätt. Nej, jag brinner väldigt för djur och natur. Jag håller på med ett projekt på en 4H-gård också. Med ungdomar med psykisk ohälsa. Och bara att få dem ut i stället. De kanske har suttit hemma 1,5 år, inte gått i skolan. Ja. Men till oss kommer de, och de kommer varje vecka. Ja. Gud vad roligt. Ja, det finns så mycket roligt. Ja. Du, ja, nu ska vi se. Tips för vad man kan göra för att få bättre balans. Mindre stress i livet. Det har vi ju nästan varit inne på. Precis, jag tänker det. Återigen, tråkigt, men schema. Det frigör tid till annat. Annars kanske jag upplever stress hela tiden om jag inte använder kalender. För då har jag hela tiden oro, ångest över att jag inte får saker gjorda. Det här med prokrastinering, uppskjuta beteende är något som jag möter jättemycket i mitt jobb med personer med NPF. Och att skjuta upp saker kostar så mycket av vår energi. Och kan jag hitta vägar att faktiskt klara att få saker gjorda, så har jag minimerat min risk otroligt mycket. Så att jag tänker på att använd schema, gör det, men också hitta sånt som du mår bra av. Vad vill jag, vad ger mig energi? Är det att gå ut och fota i trädgården om jag har tillgång till en trädgård, eller att gå ut och ta en promenad i skogen? Är det att vara med min hund? Jag tror att vi hela tiden, allt här, vi har balans här också. Jag måste bygga på med positiva saker också. Det som jag mår bra av. Så det tror jag verkligen är jätteviktigt. Ja. Alltså jag har ju fått höra jättemycket när jag drabbades av utmattningssyndrom. Att jag skulle motionera. Det har inte varit helt, alltså det har inte varit helt lätt att få till det här, för att jag har anammat det här och så har jag motionerat och sen har jag blivit jättesjuk. Ja. Hur tänker du kring motion och stress? Ja. Är det bra alltid? Vad är lagom? Gör det mer skada, nytta? Ja. Jag tänker så här, när du är i ett akut läge av utmattning. Nu ska jag återgå. Det här är liksom min personliga åsikt. Då kan vi inte stressa kroppen ännu mer. Vi har ju fullt med stresshormoner i kroppen på grund av stress. Och när vi fysiskt tränar, bygger upp pulsen, så även om vi kan må bra, så är det ju fortfarande stresshormoner i kroppen som vi ökar på. Så att jag tror inte att hård fysisk träning hjälper när du är i en akut utmattning. Jag tror betydligt bättre hitta det som du kan göra. För mig var det yogan, att sitta och andas på en yogamatta och så småningom börja röra på kroppen. Det var det jag klarade då. Och sen nästa steg är kanske gå ut i skogen, och det kanske handlar om 5 minuter. Ja, precis. Det är kanske det jag mår bra. Och här återigen, utvärdera, vad orkar jag? För om jag sticker ut och försöker helt plötsligt springa 2 kilometer, då är jag ju knäckt flera dagar framöver. Vad har det då gett? Så att det beror helt på vilken fas du är. Har jag kommit ut i akuta fasen och ska bygga upp igen? Ja, då tror jag vi kan behöva lite pulshöjande aktiviteter för att komma igång och få igång de här goda hormonerna vi vill ha. Men det är ju alltid individuellt.
Och jag vet ju i till exempel Hansens böcker så säger han ju att 30 minuters pulshöjande kan ha lika god effekt som ett SSRI-preparat. Ja, men då ska du ju också ha möjligheten att göra det och din kropp ska vara redo för det. Jag tror absolut att det hjälper. Men jag tror att det för många är ett alldeles för högt uppsatt mål. Jag tror det också, och det, så har det ju varit för mig, att det här har varit, alltså, det här har varit, jag har fått börja på sån här låg nivå. Alltså att jag fick börja med att jag gick ut utanför dörren och sen gick jag till brevlådan och sen så liksom ökade på. Det är precis så, Och jag tror det är så vi ska tänka, oavsett om vi nu tittar på covid-pandemin, om vi tittar på att komma tillbaka efter den, där har vi samma. Mm. Vad är mitt första steg? Jo, men det är kanske att gå till brevlådan och försöka göra det varje dag. Och nästa är att gå runt huset. Vi kan inte ut och springa en kilometer, för det klarar inte våran kropp. Nej. Och det, oavsett om det är utmattning eller vad det är, om du kommer tillbaka efter en operation, vi måste börja lite lyssna på kroppen, utvärdera. Men också sen våga pusha, för det har varit svårt för mig att våga pusha, för då går ju pulsen upp, jag blir varm. Det är ju så här jag känner när jag har panikångest. Då tror ju min kropp, det bara, oj, fara och färde, nu håller hon på att dö igen. Och så måste jag liksom träna upp det, så att nu med går det ju bra. Men ja, för mig personligen så är hård fysisk träning inte bra, för jag blir dålig. Jag blir fortfarande liksom fysiskt sjuk när jag tränar. Så jag måste också hitta en rätt nivå för mig. Och ja. Det har jag ju också, alltså jag jobbar ju med det jättemycket fortfarande. Ja. Men ja, promenader med hunden har ju liksom gjort underverk. Ja. Det. Ja, det är det jag känner också. Hundarna är ju helt, för de måste ut. De vill ju gärna kissa oavsett om jag ligger i soffan och tycker att jag mår jättedåligt. Men det kan ju som sagt vara då, det kanske är 10 minuter just då, och då är det det. Men då får jag komma ut, jag kanske får sätta fötterna i gräset. Precis. Och det är fullt tillräckligt för att jag ska faktiskt få må lite bättre en liten stund. Så ja, hitta de där små sakerna, att inte gå ut för mycket. Nej, och som sagt, jag kan varmt rekommendera yoga, för många är yoga och tänker, men jag är ovig eller jag kan inte. Mycket av den yoga jag gör, där kan man sitta på en stol. Ja. Vi jobbar med att bygga upp styrka i rygg och axlar, sånt som vi ofta har tappat för att vi har inte orkat. Och det, ja, de som går på min yoga är, jag tror jag, den äldsta som har gått i mina grupper nu är 80. Ja. Så att det handlar liksom inte av en, man ser en sån bild på någon tjej i bikini på en strand som står på huvudet. Nej, det är inte yoga för mig. Yoga för mig är att andas, mjuka upp min kropp, lyssna på kroppen och faktiskt vända blicken inåt här ett tag och lyssna vad som pågår där inne. Ja. Och det är svårt. Det är jättesvårt att bara observera och lyssna på de där tankarna som är, ja, de där tankarna som vi faktiskt kanske inte alltid ska tro på. Nej. Men det är en konst och det övar jag varje dag på. Ja. Ja, jag försöker göra mindfulness-övningar jag varje dag. Ja, det känner jag att det hjälper jättemycket. Ja, det gör ju det. Och där är också en rädsla. Man har kanske provat mindfulness någon gång. Nej, det här funkar inte för mig. Men mindfulness är ju så mycket. Och det är ju mindfulnessen som vi tar med ut i vardagen som faktiskt kanske hjälper. Att just där när jag står i kön och känner att det är jättejobbigt, det är jättemycket folk och det är så, att faktiskt då kunna, men jag går till mitt andningsankare, jag följer andningen. Där precis. Har vi det. Precis. Har du några tips, så här specifika tips till personer då med psykisk ohälsa eller som är väldigt känsliga, hur man kan reducera sin stress och framförallt hur man kan hantera den? Det som är svårt när vi liksom vid en psykisk sjukdom, psykisk ohälsa drabbas av stress, det är att vi har ju någon slags skörhet, tänker jag. Jag tänker att jag har en skörhet för ångest och därför var det som liksom kom fram för mig.
Men att verkligen, verkligen komma ihåg att stressen i sig inte är farlig. Det är liksom återigen bristen på återhämtning som är det farliga. Och sen behöver vi börja titta på, men vad är det som skapar min stress? Är det bristen av kontroll? Är jag på en arbetsplats så jag inte kan styra mitt jobb? Eller är det bristen på kontroll av min kropp? Min psykiska hälsa, jag vet inte hur jag kommer att må nästa dag. Det kan ju skapa en enorm stress. Är det för att jag har en icke-fungerande sjukvård runt omkring mig? Eller har jag barn som mår dåligt? Vi måste titta på vad är det som skapar stressen och är det någonting som jag kan påverka? Kan jag göra något åt just det här? Ja, men vissa saker kanske jag kan göra någonting åt. Jag kanske kan söka vård på ett annat ställe eller skapa kontroll genom att ta ett samtal med min chef. Är det saker som jag inte kan påverka? Har jag drabbats av en sjukdom som jag faktiskt inte vet? Men då måste jag också börja titta på hur kan jag hantera det. För det handlar ju till syvende och sist hur jag hanterar det här. Och blotta tanken på det kanske gör att det växer en stor ångest i mig. Och då kanske det är så att jag ska hitta någon faktiskt att hjälpa mig med det här. Att få prata om det här. Att faktiskt se. Gå in i din problematik och se. Men vad kan du göra för att minska din stress? Det som är jätteviktigt också tror jag är att hitta återhämtning under dagen. Oavsett om du lider av någonting som påverkar dig, en ohälsa av något eller inte, att faktiskt ha mikropauser hela tiden under dagen. Är det 5 minuter där du dricker din kopp te i tystnad, eller är det att har du 5 barn där hemma, så kanske det är väldigt svårt att få en stund att kanske få duscha själv. Det kanske är det. Gör en hårinpackning som ska sitta i 5 minuter. Du får 5 minuter extra. Jag tänker att det är de här återhämtningen, att hitta den. Kan vi skapa kontroll? Och det här, om jag återgår till det här med kontroll. Vad är minsta jag kan få kontroll i? Jag kanske inte kan få kontroll över det här stora svarta molnet jag ser framför mig. Men vad är minsta lilla jag kan få kontroll över? Kan det hjälpa mig? Så jag tänker att det är svårt att sätta fingret på exakt vad varje person kan göra. Men alla kan göra någonting litet. Och ta hjälp. Vänner, familj, har du inte det, kan du få hjälp utifrån på något sätt att faktiskt titta över. Kanske kan bara någon som kan du sätta dig ner och prata med, se över din vardag. Vad kan du förändra? Vad behöver du förändra? Ja. Vad kan man göra för att förebygga och undvika stressrelaterade sjukdomar? Alltså jag tänker, som samhället ser ut idag så går det ju i ett väldigt tempo. Som ni säger, vi är påverkade av sociala medier. Det förväntas att vi ska vara med överallt hela tiden. Och jag tror det vi har pratat om tidigare, det här med att upptäcka signalerna i tid. Att faktiskt kunna dra i handbromsen innan det är för sent. För har vi dessutom drabbats av utmattning en gång, så är ju risken tyvärr högre att vi gör det igen. Mm. Och personer med en till exempel neuropsykiatrisk diagnos har ju tyvärr betydligt större risk att hamna i utmattning, ser vi. Så där är det ännu viktigare. Vad kan jag göra för att skydda mig? Samhället önskar jag att vi kunde påverka på något sätt och bara liksom be hela samhället dra i handbromsen, vilket vi på något sätt nu har gjort under covid, men det har ju byggt andra stressorer. Ja. Men och ta hjälp. Ja. Där du känner att du kan få hjälp som är trygg och bra för dig, om det är vare sig vårdcentral eller psykiatri eller privat.
men på något sätt ta hjälp innan det går för långt. För vi vet båda två att när vi väl ligger där så har det gått alldeles för långt. Och vägen tillbaka är så lång. Och den ska inte behöva vara det. Ja. Men du, vad är en stressfri dag för dig? När barnen inte bråkar. Ja. Det på den nivån. Händer det någon gång? Jag väntar fortfarande. Ja, okay. Jag tänker att då skulle jag må jättebra. Ja. Men skämt åsido. Alltså, mår inte de omkring mig bra så mår ju inte jag bra. Så är det. Men om jag skulle få bara ta en dag nu. Jag skulle ta med mig hundarna. Gå ut i skogen. Gärna ta ett kallt bad. Sån knäpp person är jag som gillar kalla bad. Okay. Ja. Laga mat över öppen eld och bara vara i naturen. För mig är naturen den bästa återhämtningen. Mm. Och där tror jag att ni var och en kan hitta vad vårt är. Det kan vara djur, det kan vara natur, det kan vara musik. Men att vi var och en behöver hitta vart vi hittar det där. Och för mig är det väldigt mycket djur och natur. Ja. Där känner jag att nu med covid så har jag har fått möjlighet att liksom omvärdera mitt liv lite grann. Ja. Och lära mig, alltså det har varit jättevärdefullt för mig, för jag har fått möjlighet att ta det lugnt och ja. Återhämta mig och så här. Och, ja. och verkligen liksom att liksom få vara ute. Jag har fått vara ute i trädgården. Ja. Och liksom bara, alltså, ja, vi har ju haft trädgården jättemånga år. Visst har jag varit ute i den, men helt plötsligt så har jag liksom upptäckt hur mycket det gör för min hälsa. Ja, och det, precis, att och faktiskt få stanna upp och reflektera, det här mår jag bra av. Varför har jag inte tagit tid till det här tidigare? Eller hur? Omvärdera, och att faktiskt titta. Det är också något som jag tänker som jag också vill också framföra. Skriv gärna dagbok. Mm. Skriv upp hur dagen har varit. För då kan jag också gå tillbaka. Om jag då vaknar upp nästa dag och mår jättedåligt eller mår bra, då kan jag titta tillbaka, men vad var det jag gjorde igår? Ja, men ja, jag storhandlade, lagade mat, skjutsade barn. Ja, okej. Okay. Det var uppenbarligen för mycket för mig. Och på samma sätt, nu kan vi titta tillbaka och titta på det här covid-året. Vad har jag gjort? Hur har jag mått? Och jag tänker att det är fantastiskt. Det är jättemånga som hittat ut i naturen. Första perioden där blev jag till och med lite irriterad. För de hade hittat ut i min skog. I din skog, ja. Och, ja. Det här allmänna naturreservatet. Vet du. Det var min skog. Ja. Ja. Och sen när jag insåg, åh vad underbart. De här människorna är ju ute nu. Mm. Så att jag tror att det här har medfört en del gott också. Ja, men det tror jag också. Det är inte bara varit negativt. Man får försöka hitta det som är positivt. Ja. Och jag tänker också att faktiskt psykisk ohälsa har faktiskt kommit upp lite i att vi vågar prata med det om det lite ännu mer. För att det faktiskt, man ser det idag att oj, det var kanske fler som mådde dåligt än vad vi trodde. Ja. Och som har mått sämre under den här perioden. Att vi kan våga Precis. Säga det. Ja. Har du något mer som du vill liksom, som du tycker jag har missat eller som du borde prata om? Alltså det finns så mycket i detta, men jag tror att det viktigaste är att var och en som upplever stress och mår dåligt av det, att verkligen försöka ge sig tid att hitta vad är bra för mig. Vad mår jag bra av? Vad ska jag göra? Och oavsett vart jag landar. Är det att jag behöver medicin under en period? Är det att jag behöver hjälp att kunna sova? För sover vi inte så blir ju både ångest och stress värre. Och som i mitt fall var det yoga, meditation. Att hitta vidare. Men att för var och en hitta sina nycklar. Det tror jag är absolut
det viktigaste att faktiskt förmedla. Och när man mår där som sämst, tänker det kommer aldrig gå, hur ska jag orka ta tag i det här? Men det kommer. I små, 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 små steg. Börja med de där 3 djupa andetagen. Och hitta en rutin som du kanske kan hålla. Jag pratade med en vän här om dagen som hade mått jättedåligt under det här pandemiåret. Och ja, företaget fanns i princip inte längre. Vännerna hade hon inte sett. Och för att hitta en rutin nu senaste månaderna som hon kunde hålla, så var det att äta en kanelbulle varje dag. Och den har hon klarat. Så nu kunde hon klappa sig själv på axeln. Bara, ja, jag fixar det. Jag kan hålla en rutin. Mm. Och det var att äta en kanelbulle varje dag. För det var det hon klarade varje dag. Ja. Och det var jättebra. Där tror jag också det är viktigt att säga att ja, men jag klarade det här. Ja. Att man liksom verkligen tillåter sig att säga, men vad har jag klarat? Ja. Precis. Och att se tillbaka. Ja, men jag klarade ju det här. Och då ska vi inte heller sätta kravnivåerna för högt. Utan vart är jag just nu? Är det att äta en kanelbulle varje dag? Eller är det för mig att gå, komma ut 15 minuter varje dag? Mm. Och det behöver var och en hitta. Och som sagt, man kan också ta hjälp för att hitta det här. Att faktiskt hitta sin egen nivå. Mm. Så det skulle jag rekommendera. Ta hjälp av en arbetsterapeut om du har möjligheten till det. För vårt expertområde är ju att hitta den här balansen mellan aktivitet och vila. Och titta utifrån med en annan perspektiv på ditt liv. Mm. Sen det här med yoga och meditation. Det är kanske inte alla som tycker det. Men för mig har det varit en livlina. Jag har träffat så många som har varit hjälpta av det. Och som du säger, mindfulness. Mm. Att hitta den rutinen. Till hösten så kommer jag tillsammans med Balansinstitutet att ha en utbildning i just något som heter balansprogrammet, som jag testade på neuropsykiatriska mottagningen då i Uppsala där jag jobbade som min magisteruppsats. Okay. Och där kommer ha en utbildning som är riktad just till personer med NPF om vardagsbalans och balansprogrammet. Och Balansinstitutet. Ja. Om man nu vill hitta mer om dig, var hittar man dig? Jag finns på, min hemsida heter vardagsbalans.se, och jag finns också under namnet Vardagsbalans i sociala medier. Mm. Och där bloggar du, har jag sett. Ja, men jag lägger ut lite, jag har inte så jättemycket blogg, men ja, lite korta saker så. Ja, jag tyckte det var jättebra tips när jag var inne och kollade. Ja, vad bra. Ja, men jag tycker att det här har varit ett jättegivande samtal. Jättespännande. Tack för att jag fick vara med. Tack själv. Tack för att ni har lyssnat på Martinas djupdykningsfika. Var rädd om er och kom ihåg att ni är värdefulla. Och kom ihåg att andas. Ha det gott.